Utställningen heter TASSMAST och öppnar er hela september månad. No joo, god dag på er. Vad roligt att ni åter här. Kommer jag skåda på Birtzart TV. Idag. Nu är vi i Pedesi. I Bennes. Ska jag fresta och pingla upp tavlorna så ska jag skåda om de halsar upp hela månader. Kom med så får vi in och skåda. No joo, tersko he varato. No joo, tersko he nu varato. Nu har jag pinglat upp all tavlorna ger. Jag har tolstutsin tavlo, ledo, bilda. Ledona ger från Jamilan Soka och Munsala. Och det här utställning heter TASSMAST. Och med här vill jag lite berätta om det här. Det är vår österbottnisk ledona. Hur viktade vi förrveden för bönder till att mat åt kuddorna, alltså höjer. Och i det veden så har de bara lämnat som en minne kvar på lindorna. Som en hälsning från förr i världen. Och hur sägs i det i världen att grejorna är så stor, traktorn är så stor och maskinen så stor så det här när rymsitna mer in i ledorna, höjbala och rundbala och allting så i det i världen att de har inte det är inte god till dina, det är inte nytta av dina ting, det är mest bara väggi. Och det är ju, no här tidens gång, inte kan vi nå åt det, utveckling ska se i världen. Men jag försöker lite dokumentera det här ledorna och visa hur jag såg förut. Men det är TASSMAST så vill jag avvisa att det att jag som mangled har som knallfall lämna bara på lindo då det inte böstarna mer och mycket med det bilder som jag har runt så mycket det här jag har mycket som ledo dörra och det här som på olika sätt försöka täppa den dörren och så inte blåser in regn och snö på vinter så blir det rocken inifrån och så det finns många olika lösningar på det här öppningar dörrar som de har lagat. Allt från presenningar till bussitrada stockvarva in i som är öppning. Men ni som bor i närheten och förstås ni som bor långt bort och ni ska komma till Bennes till Galleri Bruno. Det är utställning som är mellan 7 september till
27 september anno 2022. Nu ska ni lägga er till Bennes, till det här Galleri Bruno och kulturhuset Ax. Ger har jag 12 tavlor, fotona av ledorna ger runt i Österbotten, Millan Soka och Monsala. Utställningen heter TASSMAST och jag pinglar er hela september månad. Ni ska vara så välkomna.